och välkomna till Fråga mig. Jag heter Fredrik Wikingsson. Jag ska sitta här nu ett litet tag, beroende på hur länge jag svarar. Svara på 51 frågor. De ointressanta kommer att försvinna för all framtid från nätet. Men de mest intressanta kanske kommer att synas i efterhand. Och jag ska väl försöka vara så ärlig jag bara kan, som sagt. Och jag har tydligen möjlighet att dra i den här jäveln om jag blir fullständigt obekväm med någonting, vad det skulle vara. Men kör hårt, säger vi väl då. Varsågod och ställ era frågor. Hanna, den här frågan då, har det någon gång varit en sexuell spänning mellan dig och Filip? Det är en fråga som vi har fått ibland. Vi får det ofta i internationella sammanhang, framförallt av amerikaner. Och det upphör aldrig att förvåna mig hur spännande det är med bögar för amerikaner. Och det finns någon slags hilarious aspekt av att vi kanske skulle ha någonting mellan varann. Och jag förstår frågan att den ställs, så herregud, jag kritiserar den inte alls. Det blir mer när slentrian ställs av amerikanska bekändisar som man kan ruttna lite grann på den, för de tycker bara att det är så komiskt. Men svaret är nej. Ja, det har funnits mycket sexuella så här, famliga trevanden mellan oss, framförallt i berusningens tecken. Och jag hade en period, det här har vi säkert pratat om tidigare, när jag stoppade ner fingrar långt ner i halsen på Filip. Och jag ler för mig själv, för jag tror att mina döttrar sitter och tittar på det här live. Och då får jag förklara för dem att det kan man göra ibland när man är riktigt upprymd och förtjust i varandra, så kan man göra så för att skoja bara. Men det är väl det närmaste vi egentligen har kommit varandra sexuellt, just fingrar långt ner i halsen. Oj, Anna Hellström. Hej Fredrik, skulle du kunna tänka dig att någon gång spela huvudrollen i en riktig spelfilm? Smiley? Vad fan menar du med smiley för? Det är väl, är det en omotiverad fråga? Jag ska dra en anekdot snabbt här nu då. Det där är ju en superdröm såklart. Jag tror att jag är en jättedålig skådis, men jag vill ju hemskt gärna ändå spela huvudrollen i en film. Eller någon roll bara. Och för några somrar sedan så får jag ett samtal på min telefon, mobiltelefon, och då så är det någon som säger: hej, jag heter CSO, jag är Mikael Persbrandts agent, ring upp mig är du snäll. Och då under några svindlande timmar innan jag får tag på Persbrandt, så har jag då lurat in mig själv mentalt i ett hörn där jag är övertygad om att Mikael Persbrandt ska erbjuda mig en stor roll i samma film som honom. Och jag är mer eller mindre säker på det här. Det hinner också gå ett dygn, tror jag, till slut. Jag hinner liksom så här fästa till det, och jag hinner liksom bli upprymd över det här. Så säker är jag på att jag ska få spela en stor roll mot Micke Persbrandt. Sen får jag tag på honom, och då visade det sig att vi hade varit och tittat på samma hus på Gotland. Och jag köpte inte det huset, och han undrade om jag hade koll på om det fanns eventuella dolda vattenskador i huset. Som om jag skulle ha en jävla aning om det. Men den drömmen gick alltså i kras. Något överjävligt. Sen har det förekommit ett och annat sånt där statisterbjudande som jag girigt har kastat mig över. Men Filip är på gång med den där världen, så att han har fått lite roller och sådär. Så han har blivit erbjuden en ny roll nu också, som vi ska prata om i vår podcast här vad det lider. Men jag väntar fortfarande. Dö nu eller leva för alltid, undrar Daniel. Typiskt. Daniel känns som ett namn man har när man har existentiella frågor, om det här namnet nu inte fungerat, herregud. Men det känns som just Daniel Arr där ute funderar mycket på den här sortens frågor. Och svårt, hur mycket av ett straff är att leva för alltid egentligen? Jag tänker vampyrfilmer och sådär, de har ju ändå bitvis jävligt kul alltså. Sen är det väl för alltid, det är nästan ogreppbart i sin längd, va? Men jag kör ändå för alltid, tror jag. Krille, om du får en gitarr i dina händer, vilken låt börjar du genast spela på? Det där varierar ju såklart, Krille. Och det är beroende på i åldrarna. Jag hade Hey Jude med Beatles för massa år sedan på fester. Jämt, satt länge och spelade. Jag har en gång på en fest när jag var väldigt, väldigt påverkad. Då spelade Tom Waits låten Blue Skies i över en timme i sträck på repeat på gitarren. Blue skies over my head, give me another reason to get out of bed. Typ, och så går det lite grann så. Och så sjöng jag den i över en timme. Hur kan man bete sig så? Vad har jag varit för människa, och vad är jag för människa? Men det var då det. Nu skulle jag säga, i den här delen av mitt liv så återkommer jag. Jag tror att det är Hurricane Gilbert med Håkan Hellström. Om jag ska götta ner mig i anekdotland, så var det faktiskt den låten och min tolkning av den
som gjorde att tv- och radioprofilen Adam Alsing började lyssna på Håkan Hellström. För att jag på en fest spelade Hurricane Gilbert i över en timme i sträck. För jag kunde inte sluta spela refrängen. Så att vi kör på Hurricane Gilbert. Lisa Fisa. Hallå Fredrik, skulle du kunna tänka dig att börja jobba på fyran utan Filip om du fick dubbelt så mycket i lön och dubbelt så höga tittarsiffror? Jag måste ju svara kort på några jävla frågor också. Nej, det tror jag inte. Jag tror inte jag kan få dubbelt så hög lön på TV4. Så bra går det inte för TV4. Det ska man absolut inte tro. Och jag är jättenöjd och bortskämd liksom, avlönad på Kanal 5. Och jag tror att TV utan Filip vore väldigt mycket tråkigare. Alltså. Så att svaret är nej. Varför valde du att gifta dig? Det är en ganska bra fråga. Det finns ju mycket såna här familjegrejer som man kastar sig in i som man väljer att inte göra. Mina döttrar ställde idag frågan om de var döpta eller inte. De var övertygade om att de hade blivit det. Döpta alltså. Och jag lekte med tanken att ljuga för dem och säga att ja, det har ni blivit, för att det skulle vara mest friktionsfritt. Men jag är ju ärlig med mina barn när det inte handlar om godis och sötsaker. Så då sa jag, nej men ni är inte döpta, för det fanns ingen anledning. Ja, finns det då någon anledning att gifta sig? På ett sätt inte. Men det var så att jag och min då sambo Johanna, vi var i min sommarstuga. Vi skulle vara min sommarstuga. Hon frågade mig, finns det en kyrka där? Och det här var mitt i vintern, och så sa ja, det finns en kyrka, och då sa hon, ska vi inte passa på att gifta oss då när vi ändå är där? Och så gjorde vi det. Och så det var mer en väldigt så här, det kan nog på ett sätt ha slagit rekord just i oromantiskt frieri, men själva vad ska man säga, vixen så här tyckte jag var toppen. Så att vi gjorde det för att spicea upp nyåret lite kanske. Arvid, om du var en frukt, vilken frukt skulle du vilja vara då? Ja, det var kul, den här typen av frågor var väldigt vanliga när jag började med media på 90-talet. Då var i princip hela intervjuer gick ut på att man ställde sådana frågor till popstjärnor. Och popstjärnor köpte det. De tyckte, ja, de hade svar på allt sånt där. Och det var liksom en hel genre av journalistik, så jag respekterar verkligen den frågan. Jag är inte säker på att jag har något jättebra svar, men jag vet att det finns någonting som heter nashi-päron. Alltså någon slags asiatisk päron som jag aldrig har sett stött på. Men jag vet att det finns någonting som heter nashi-päron, så jag väljer väl det då. Alice, jag är på riktigt närmast besatt av dig, både personlighet och utseende. Har du några konkreta tips på hur man gillar dig lite mindre? Sluta gilla dig. Ett tips är det här, kan jag säga. Om man skulle komma nära här nu. Ska vi se om fotografen vill zooma in eller inte? Det här är alltså något för jävligt det som finns här inuti just nu. Jag köpte de här skolan på en flygplats för några månader sedan. Och de har väldigt snabbt blivit någon slags bakterie här. Och jag har en förmåga att när jag köper skor så använder jag alltid samma skor till de är helt slutkörda. Och då kastar jag bort dem. Det är inte så att jag alternerar mellan olika skor. Och de här skorna, de köpte jag på en flygplats, och så stod det ett skitnödigt varumärke på den här röda remsan här. Och det tyckte jag var så jobbigt. Jag stod och skrapade bort det med en kniv först så jag inte skulle behöva skämmas. Sen har jag haft de här hela sommaren. Jag tycker om dem jättemycket. Men de, alltså, det är fruktansvärt. Och förr i tiden så brukade jag ställa in gympaskor i frysen för att döda bakterierna. För jag hade inte råd att köpa nya. Och då, det ska tydligen funka. Det kan vara tips. Husmorstips. Att man ställer in skorna i frysen. Och så kan man ha dem i någon vecka till. Det är konstgjord andning. Men jag bodde i en studentkorridor när jag gjorde det där en gång, och då blev folk så jävla sura för att man ställde in dem bland deras matrester, så att då fick jag sluta med det. Men lukta på mina skor då, så kommer du aldrig mer vilja veta av mig. Robin undrar om jag och Filip hade fått starta varsitt parti, vem tror du hade fått flest röster och varför? Det här är ju tyvärr så att det skulle vara Filip, för att han har liksom, han är lite lättare att tycka om än jag. Och vad det här beror på, jag tror kanske, vad ska man säga, ja, varför är han lättare än jag tycker om? Kan det vara att jag är lite smalare? Kanske. Och att det, jag vet inte, och att det kanske blir lite mysigare att titta på Filip. Men alltså, att titta på mig, så vad är det där för dryg jävel? Och så, ja, du vet. Jag tror att det är mycket i politik handlar om personlighet, och därför skulle Filip få fler röster. Och han, jag tror, jag skulle önska att jag också vore en bättre talare än honom. Men risken är överhängande att han skulle vara bättre än mig på det också. Det är mycket jag slår honom på fingrarna med. Men ja, in med honom i politiken. Det kanske, han kanske borde göra det.
Strike undrar, varför kommenterade du och Filip aldrig Adam Tensta-händelsen i er podcast eller annan aktuell pågående medieplattform? Bra fråga. Vår podcast är ju på engelska så vi numera. Och då gör ju det att vissa svenska ämnen liksom blir lite svåra. Man måste förklara så jävla mycket. Och då faller mycket. Då blir det liksom obegripligt för folk som lyssnar från andra länder. Däremot så pratade vi om det. Det Adam Tensta pratade om och gjorde att han var irriterad på TV4. Den här Louise Bodin från Grums som då har uttryckt sig rasistiskt, hävdar många, och hade blivit lovad en plats i TV4 och varit med där, och det var det som han protesterade mot. Detta tog vi upp innan Adam Tensta gjorde det, ska jag ändå säga. I Breaking News gjorde ett stort nummer av detta och var intresserad av TV4s syn på det här med tanke på deras nollrasism-inställning och sådär. Men jag tyckte att det var väldigt... Jag tycker det var strångt gjort av Adam Tensta. Jag tycker också att det var fascinerande att se vilken otrolig uppmärksamhet det här fick och hur rasande folk var på honom. Och jag tror att det kan hänga ihop med att vi hade en väldigt dålig sommar. Det regnade väldigt mycket, vilket gör att folk är extra på hugget när de ska hata på saker. Annars kanske svenskarna hade varit lite mer benägna att tycka att och lyssna på vad han egentligen sa. Nu trivialiserar jag lite grann. Men jag tycker det där är vår tids intressantaste fråga. Det Adam Tensta liksom anknyter till. Det vill säga främlingsfientlighet. Och medias roll i det här och så vidare. Men det finns väldigt mycket att säga om det. Jag kanske får anledning att återkomma. Men det handlar inte om feghet eller något sånt där. Utan det är mer att... vi har avbruten här då. Men som sagt, vi kommer säkert att prata om det där mer vad det lider. Eva, hur vinner jag säkrast pengar? Säg nu inte spara eller sluta spela. Jag vill satsa något på spel men max 200. Eva, jag är så jävla ointresserad av spel. Alltså. Jag har gått på Elitloppet i trav 10 gånger och jag har inte spelat en krona. Spela inte! Spel är förfärligt. Jag känner människor som har börjat spela så här. Jag vill inte vara moralistisk eller predikande, men jag har polare som spelar så här nätpoker och så går det skitbra i början och så blir de ruinerade. Spela inte. Ge dem till en tiggare istället då. Ricky, hur mycket fick du för att ställa upp på den här intervjun? Citat och smiley med en liten blink vid sidan om. Som ni ser, herregud, jag upprepar ju allt det här. Ska jag ens upprepa fotograf? Jag kanske kan skita och upprepa frågorna. Jag får ingenting för det här. Jag gör det här för att det kan finnas en anledning att kanske promota ett program som vi ska ha premiär nästa onsdag. Nu visas ju det här i efterhand. Men det har premiär onsdag någonting 19 september eller 16. Jag har inte koll på det exakt, men... Och jag tycker det är kul att göra lite olika grejer. Och det här är en intervjuform jag inte gjort tidigare. Och jag slipper ha Filip bredvid mig som avbryter mig hela tiden. Så att, nada! Guest. Har du fått känslor för någon annan när du varit tillsammans med din fru? Nej, det har jag inte. Vad menas med det egentligen? När jag har varit tillsammans, betyder det då varit som är att man har älskat med sin fru? Nej, jag vet inte. Nej, det har jag verkligen inte. Mina barn kanske, men det kan ju bli väldigt komplicerat. Jag är ju fruktansvärt kär i mina barn, men jag är inte säker på att det är riktigt åsyftas här, men nej. Kim, om du fick en halvtimme med Obama, vad skulle du prata om? Jävlar vad svårt. Det är ju en riktigt bra fråga. Det är ju som det är med... riktigt kända människor. Om man har starfuckern i sig så vill man ju bara att de ska tycka om en. Även om man är väldigt nyfiken på dem. Om du kan ta Barack Obama, du kan ta Bob Dylan, du kan ta Taylor Swift. Människor man, eller jag då, beundrar väldigt mycket. Då är det en del av en som verkligen vill få svar på frågorna. Men de vill ju inte ge några svar till mig, förmodligen, på det jag vill veta. Därför så kommer jag istället bara vilja att de ska tycka om mig. Och då så försöker jag nog bara skärma brallorna av dem. Och i fallet Obama så gör man kanske det via basketen. Där kan jag för lite om basket, men då får Filip lära mig lite om basket innan. Och så pratar vi basket. Han får slappna av. Han tycker om mig och så tänker jag, fan, den där killen, han kunde ett och annat om basket. Han kanske kan vara med och spela någon gång. Vi kanske bjuder in honom till att skjuta lite hoops. Sjung 15 sekunder på You Can Call Me Al. Okej, det är väldigt mycket av en pratsång det där. Nu ska vi se hur det ska se. Man walks down the street. Man walks down the street, he says, why am I soft in the middle now? Why am I soft in the middle now? Rest of my life is so hard. I need a photo opportunity. I need a shot of redemption. Don't wanna end up a cartoon in a cartoon graveyard. Bone digger, dogs in the moonlight.
Far away, my well it door. Mr. Beer Belly, Beer Belly, get these mutts away from me, you know. I don't find this stuff amusing anymore. If you be... Och så kommer refrängen. Men det är coolast att kunna versen. Har du testat LSD? Oj, oj, oj. Ja, det är ju... Nå, jag tänker, det är mycket som spelar in här. Men... Är det nu jag ska dra i tofsen kanske? Det är också jävligt fegt. Alltså. Man måste kunna vara ärlig. Jag tänker högt nu. Ja, det har jag gjort en gång. Och det tänker jag nog aldrig göra om. Men jag har verkligen gjort det en gång. Så. Danne, vad tycker du om Erik och Mackan? Har alltid känt som att du och Filip inte gillar dem. Jag har träffat dem socialt några gånger. De är otroligt trevliga snubbar, måste jag verkligen säga. Jag har inte sett så många av deras program. Och det är verkligen ingen diss, det vill jag ändå klargöra. Jag känner bara att, ska jag titta på någonting som... när jag konsumerar tv så konsumerar jag sånt som inte har något skit med mig och Filip att göra. Jag kollar på drama, jag kollar på någonting annat än två män som far runt och gör saker. Och det gör jag och Filip ibland, och det gör Erik och Mackan ibland. Och ska jag titta på det, då kanske man liksom råkar sno någonting av dem, det vore jävligt genant. Så jag tittar liksom inte, jag har ingen riktigt koll på dem. Och återigen, detta är ingen diss, det handlar bara om ren självbevarelsedrift. Och det är väl fan bra att man inte bara konsumerar män i media, eller hur? Sodd undrar, också typiskt att man heter Sodd när man frågar om sexarbete. Ska det legaliseras? En gång fick Bob Dylan frågan i någon intervju när han skulle spela Wembley. Jag tror han står bredvid Carlos Santana för de trivia intresserade. Och då får han frågan om gräs, alltså marijuana, ska legaliseras. Och då svarar Carlos Santana jättelångt och förmodligen ganska positivt. Sen vändes då mycket mot Bob Dylan. Och man tror att nu kommer han att säga något ännu smartare och jävligt insiktsfullt. Han har rökt gräs som en dåre, framförallt på 60-talet. Så nu kommer han att säga något bra. Och så frågar de honom, should weed be legalized? Och så säger han bara, beats me. Och jag känner samma sak, det är så otroligt komplext. Det finns så jävla många olika... Jag kan för lite, herregud. Jag vet inte. Gud. Din fru, någon av er vet det, Filip. Alltså, grejen är... Jag har ju hängt jävligt mycket med Filip. Nu har han precis fått sitt andra barn. Och det här är då för all framtid... Vi har ju minnen ändå, jag och Filip. Jag kan ju gå till YouTube, kan titta på dem. Det är ju, vad fan ska jag säga? Vad tror ni? Filip ryker ju som en jävla avlöning. Jag älskar honom to bits, men han ryker som en avlöning. Det här är min indikation att jag har svarat färdigt, om någon undrar det. Vilken är din typ av kvinnor, undrar Elsa. Det är ju intressant det där, när man ser tillbaka på de som har haft liksom... den goda viljan, eller vad man ska säga, att bli tillsammans med en, fast man då kanske har varit fumlig när man har uppvaktat dem. Och så försöker man hitta någonstans röd tråd där. Det är väl egentligen enda sättet då att försöka hitta vad som är ens typ. Men jag har ju försökt haft kul då med dem. Och så har man haft kul ett tag, så kanske det har slutat vara så kul, och så kanske det tar slut. Men med min fru så har jag jävligt roligt. Och sen så ett tag så... Jag hämtade väldigt mycket visuell inspiration från filmer, och en av mina första crushes var på Jodie Foster i filmen När lammen tystnar. Och då tyckte jag att det är helt otroligt. Och sen efter det så var det Juliette Binoche i filmen Friheten blå filmen. Lite mer obskyrt, men jag kan säga att min fru ser ganska mycket ut som Juliette Binoche, så jag får väl säga Juliette Binoche cirka 1993 då. Johanna, vad är du mest rädd för? Ja, men, man kan hitta på något coolt, lustigt här liksom. Eller någon, du vet, man är så rädd för spindlar och man skriker rakt ut av rädsla för spindlar. Men det är ju bara, det är sjukdomar, alltså det är sjukdomar hela tiden. Jag har alltid någonting. Och det är ju, jag kan ligga vaken hela nätter. Och det är så självupptaget, det är så barnsligt, det är så löjligt. Och man ska passa på och bara vara lycklig över det man har, med att man har det. Jära, jära, jära. Men det kan du inte säga till någon som är hypokondriker. Det går inte att säga till någon. Men du har ju aldrig varit sjuk för. Nej, men jag kommer att bli det någon gång. Och tänk om jag är det nu då. Så att, sjukdomar.
Vad är din åsikt om SD och var står du politiskt? Jag tycker SD, jag tänker mycket på SD. Jag tänker mycket på vad som händer i det här landet, sa han. Och gjorde sig redo för en stor utläggning om the state of the union. Jag snackar mycket med kompisar om det där. Och det är liksom, det är så... Det känns som att det är något som håller på att vända nu. Och man vet inte om det kommer att sitta i eller inte. Men den här hela flyktingsituationen nu har gjort att folk har blivit vaknat, känns det som. Det kan jag känna igen mig själv i också. Att det kanske krävs några fruktansvärda bilder för att man ska skakas liv. Och det är bedrövligt att det är så. Men tänk om det är så. Då är det bättre att man vaknar till liv åtminstone. Jag tror att väldigt mycket av SDs framgångar beror på att det finns en klyfta mellan storstan och det som inte är storstan. Kallar det för landsorten eller vad som helst. Och att de som bor på landsorten är jävligt trötta på att stockholmare säger åt dem vad de ska tycka och tänka. Och därför är jag så här kluven att själv manifestera en massa saker. Jag tycker det här, och det borde ni alla tycka. För risken finns, även om man ska försöka påverka sådär, att det får en motsatt effekt. Att folk bara säger, det kommer ännu en jävla människa med bostadsrätt innanför tullarna i Stockholm som säger åt oss, och han vet ingenting om hur det är här ute och så vidare. Och det får man bara respektera. Jag vet inte lika mycket om hur det är ute i landet som människor som bor där ute. Men jag tror att det kanske håller på att vända. Jag trodde inte det för en månad sedan, men jag tror att det kanske håller på att vända, och jag hoppas in lite det, för jag tycker att mycket av SDs framfart är baserat på rädsla och liksom okunskap, och det har gjort mig många gånger bedrövad att se den där framfarten, men jag tror att det kan vända nu. Jag hoppas att det gör det. Oj, Nisse, kan du försöka steppa samtidigt som du rappar på varför låt? Det där är ju, vad fan är det för fråga? Jag har inga steppskor. Rap kan jag inte överhuvudtaget. Men jag tänker inte dra den här i onödan, så då får jag väl göra det då. Men det kommer inte låta någonting. Då står man liksom bara så här. Och så ska man då rappa. I och med att det ännu inte låter. Låter lite kanske. Vad kan jag då för rap då? Jag höll ju på med Paul Simon förut. Nej, han frågar ju, kan du det? Och då svarar jag, nej, det kan jag faktiskt inte. Svaret på frågan är, det kan jag inte. Hur mycket tjänar du? Anonym. Kan du inte hitta på ett låtsasnamn? Kan du inte bara skriva liksom, Johan eller något? Hur mycket tjänar du? Men okej, okay, fair enough. Jag tjänar ju numera jättebra, och jag är väldigt, jag har haft sån jävla flax med det. När jag och Filip började med TV för massa år sedan, och när vi höll på att jobba ihop, så då tjänade jag väldigt, väldigt lite och fick låna massa pengar av honom. Och det är ingen snyft historia så, men det gör ju att jag är ännu mer tacksam för att man nu kan försörja sig och tjäna bra på det man har så jävla roligt när man gör. Jag har ingen aning om vad det skrivs över till för en månadslön, och det är sånt som alla jävlar sitter och säger. Och ibland tänker man, de säger det för att de inte pallar att säga att de tjänar mycket. Men sanningen är, när man har bolag och så skattar man pengar. Jag skattar typ 60 000 i månaden, tror jag. Och jag vet, det är väl en avspegling på hur mycket jag tjänar då. Jag vet ärligt talat inte, men jag skattar 60 000 i månaden. Är det humble brag på det? Kanske. Jag måste börja svara kortare nu. Det här tar ju för lång tid. Det får bli lite ja och nej här nu. Irene, anser du dig vara en kändis? Jag mår så jävla dålig. Jag skulle aldrig... Det är någonting... Jag hatar liksom kändisar på något sätt. Jag och Filip gjorde ett tag i vår svenska podcast, så införde vi någonting som vi kallar för kändismetadon. För vi kan inte prata om kändisar. Det är så jävla tråkigt med kändisar i Sverige. Hit och dit. Och man bara liksom... Det är för dålig nivå bara. Och det, jag tillhör den där soppan själv, eftersom jag sitter här och eftersom jag är med på spåret. Men bara för att jag är med på spåret så känner ju damer igen mig ibland. På stan, 70-åriga tanter som säger vad trevliga ni är på spåret. Då är jag väl en kändis då. Men jag behöver ju inte gilla det för det. Det är inte så att jag... Det är någonting med det. Det är självhat i det alltså. Men så är det ju bara. Det är the price you pay. Tommy frågar om jag och Ingvar Oldsberg har krökat upp en gång. Det har vi. Och han är jävligt... Nu vet inte, han kanske har lugnat ner sig nu, Ingvar. Men han är jävligt rolig att kröka med. Och han har väl pratat ut om att han har haft problem och så med spriten. Och
Så man ska väl inte trivialisera det, men han är otrolig alltså. Jag och Filip var ute med honom en gång i Göteborg, och Håkan Hellström var också med, och vi hamnade mitt i ett gängbråk på Avenyn. Så vi står alla bra på kröken allihopa och hamnar i ett gängbråk, och så går det förbi en journalist från Expressen där. Så dagen efter hade Expressen löpsedeln: Ingvar Oldsberg, Håkan Hellström och Filip och Fredrik i gängbråk i Göteborg i natt. Det är ändå... det har ändå någonting, tycker jag. Det löpet önskar jag att jag hade sparat. Det är liksom den enda artikeln som jag känner att det där har någonting. Oldsberg är en dröm. Åh, herregud. Det där var ju fruktansvärt. Alltså, det är någonting med den där... Det känns nästan svårt att prata. Vad man än säger, vad man än tänker, så trivialiserar man nästan det där. Och man är ju också medveten om att det där pågår hela tiden. Att det finns otaliga sådana här situationer som inte har förevigats. Och det... Man ramlar över den där bilden. Jag söker aldrig aktivt upp den, för jag klarar inte av det. Den har gjort jobbet på mig. Den har fått mig att, så att säga, tänka att nu måste man göra någonting och så vidare. Så jag söker ju aldrig upp den, men ibland ramlar man över den ändå. Och det är någonting man känner att... Och det ska ju inte handla om en själv, det handlar ju om situationen där nere. Men man känner det går inte bara att titta på det. Man behöver liksom bearbeta det på något sätt. För det är någonting i det där som är så jävla bottenlöst, orättvist och fruktansvärt. Så Där finns det liksom inte riktigt ord, alltså. Så att det är... Det räcker liksom inte till att vara själv. Det är liksom att man behöver liksom bara samla människor och bara så här, sen kan man inte prata om vad ska man säga om det. Det är liksom... Det är det värsta. Så är det. Har du gjort något för att hjälpa alla de flyktingar som är på väg eller är i Europa? Det där är också så här svårt, för att man ska sitta då och skrävla om det. Samtidigt säger man då, eller vi har inte svarat på, så då kanske folk tänker att han har inte gjort någonting, den där jäveln, och det kanske man kan skita i att göra då. Eller jag tror inte att folk är så lätt påverkade. Men det finns ju också, jag vet inte, jag har donerat pengar, jag har signat upp mig för att det jag tror att jag kan vara ganska bra på som gammal lärarvikarie, det är ju då att, för när jag var lärarvikarie på 90-talet, innan jag hade börjat med tv, så var jag ett halvår lärarvikarie, och då hamnade jag ibland på skolan när folk kom från kriget i forna Jugoslavien, och så kom de till Sverige, då var de nyanlända och skulle lära sig svenska, och då försökte jag göra det med högst varierande framgång. De kunde inte engelska, många av dem heller, så att det var väldigt svårt, mycket teckenspråk. Jag försökte lära dem, jag försökte använda ett skepp kommer lastat som någon slags verktyg. A ship comes loaded var min ingång till den här leken, och det var väldigt otydligt ju. Men det var väldigt givande, även det var myrsteg liksom. Så att jag ska försöka, jag har anmält mig till att få se, och hoppas att det går igång snart här, men att man kan då träffa flyktingar och hjälpa till med svensk undervisning. Det är väl någonting. Sandra undrar om jag kollar upp den här bokstavskombinationen. Nej, Filip är mitt uppe i det där nu. Håller på att kolla sånt där. Jag vet inte. Det är någonting... Det är extra mycket nu, tror jag. Så här. Ibland... Man är olika. Ibland tillåter man sig själv att vara lite nyfiken på, tänk om det är någonting som är... Jag är ju fan fungerande. Jag tänker så här, jag vill inte förminska människor som är nyfikna på eller oroliga för att de har en bokstavskombination och att de behöver ha hjälp med det. Men jag tror inte att jag behöver ha hjälp med det. Så tänker inte jag hålla på och älta det. Det finns annat jag gör som har med mig själv att göra, och ältande. Så att, nej, jag har aldrig kollat upp det, och jag tänker att det får vänta i 5 år. Min hypokondri innefattar inte det. Jag är fullt fungerande. Även om Filip inte skulle hålla med om det. Kul! Hur ser den bästa dance moves? Kul att jag såg att fotografen zoomade ut här. Förstår att det skulle komma någon fysisk fråga här nu. Jag är ju väldigt dålig på att dansa. Jag funderar mer och mer på att gå in i någon slags här riktigt gammal dans. Jag kommer ihåg när jag var på en Thomas Ledin-konsert när jag kanske var 16 och noterade att gamla människor liksom stod så här och dansade och klappade så här. Och så som man är kort. Så står man så här. Och jag tänker så här att
Det är hemskt att vara medelålders och försöka vara ung. Så det får man bara glömma. Det jag tycker också är fånigt med människor som dansar ironiskt och står och gör lite sån här liksom, inte vet jag, Pulp Fiction dans. Jag tror nog att liksom, i den mån jag ger mig ut på dansgolvet i framtiden. Det sker inte ofta. Jag var på en 40-årsfest i helgen och då när dansgolvet levde upp så smet jag iväg. Då, nu, I'm done. My work here is done. Så att jag dansar inte mycket. Men jag tänker att mitt framtida dansliv ska bli väldigt mycket liksom, min morsa och min faster på Thomas Ledin. Det är that's all I have. Vad har du sagt till Fredrik Nilsson om du har börjat träffa honom? Oj. En av mina mest fåniga stunder var nog när jag fyllde 18. Och då skrev jag ett brev till mig själv som jag skulle öppna på min 30-årsdag. För att då kunna se och liksom hoppa i tiden fram och tillbaka. Och det var ju vad det var. Jag öppnade på min 30-årsdag. Och påminner sig om hur ångestfylld man var när man var 18 och så vidare. Och jag hade också rivit ur en liten seriestripp ur Sundsvalls tidning som publicerades då den dagen jag fyllde 18 år. 16 augusti 1991 måste det ha varit för övrigt. Och då var det katten Gustav som några av er säkert har koll på. Som ju då är en ganska kaxig liten katt. Garfield heter han kanske på engelska, möjligen. Och i den första rutan av de här tre så står han framför en spegel och mopsar upp sig. Och så säger han så här, jag är bäst, jag är ovinnerlig, ingenting kan rå på mig nu. Och i nästa ruta, ruta nummer två, så står han bara tyst och spänner sig och ser så jävla nöjd ut in i spegeln. Och i den sista rutan, då har han liksom säckat ihop och vänt om och gått iväg. Och så tänker han bara, men jag är ju bara en liten hårmops. Och om någon anledning så drabbade den seriestrippen mig när jag fyllde 18. För jag hade jävligt dålig självförtroende kring det mesta. Och då kände jag mig som katten Gustav att ibland kan man liksom lura sig själv. Eller bara få för sig att man har någonting. Och sen så faller man ner i mörkret igen. Och då tänkte jag att det där kan vara bra att komma ihåg. Så det var roligt att se när jag fyllde 30 att liksom det där inte förändras på något sätt. Det var liksom lite hemskt. Man går upp och ner och ibland är man jävligt klen och ibland är man stark och sådär. Men när jag skulle, om jag skulle träffa mig själv som 20-åring så skulle jag väl sagt... Jag vet inte. Vem fan bryr sig om 100 år? Det är väl det bästa man kan lära sig. Att ingen jävel bryr sig om 100 år. Eller ens om 100 timmar. Så alltså, kör på. Det är väl, det tycker jag är ett bra motto. Louisa undrar om jag har kvar min piercing i bröstvårtan. Om jag visar oss den. I ett tv-program som heter Nu gammalt. Så i ett desperat försök att liva upp det programmet så piercade jag mig i bröstvårtan. Det hör också till att jag är väldigt känslig i bröstvårtorna. Så att det var en fruktansvärd upplevelse. Och om jag ska vara riktigt ärlig. Det som hände innan också var att jag var så nervös för att det här skulle ske. Så att jag faktiskt skulle släppa ut lite gas under inspelningen och råkade få lite, det följde med lite grann i byxorna, så jag bajsade på mig av skräck och ville inte visa det för någon i studion för jag tyckte det var lite genant, så jag sprang ut ur studion och ut i omklädningsrummet på toaletten och skulle liksom få ur det här ur kalsongerna, slänga kalsongerna utan att någon riktigt skulle få reda på att det här hände. Och så hade jag sladdar och myggor och hör, så här snäckor och sånt överallt. Så det var en otrolig jävla operation där inne på toaletten. Samtidigt som den här blonde studiomannen som alltid gör Melodifestivalen, Henrik von Sverbe, stod och bankade. Vad håller du på? Vi måste köra igång. Du ska pesa bröstvårtan nu. Jag vet, det är därför jag skiter på mig. Jag är så jävla nervös. Men sen gick jag in där kalsonglös med byxor på. Och så kördes det då en liten spik genom min bröstvårta. Och det var fruktansvärt. Filip höll mig i handen som den fine vän han är. Men den rök 10 minuter senare. Så att den är borta med vinden. Men jag tror någon av mina döttrar har den nu. Inte installerad, men däremot i någon liten ask någonstans. Med någon liten så här speldosa som snurrar. Du är grym, säger någon. Är det whisky i kaffet? I wish! Det tycker jag faktiskt är lite klent. Ni hade kunnat få kanonsvar här. Jag vänder mig till människor bakom kameran här. Liksom. Lite bourbon. Nu är det slut dessutom. Lite, en sexa i det här. Och så lite grädde. Irish coffee för övrigt. Otroligt. Det är också någonting med ålderns höst jag börjat unna mig. Någon nyårsafton jag och en kompis var ju i pulkabacke. Med barn. Vi hade barn båda två i den här pulkabacken. Och så hade vi med oss en termos. Och så såg det ut som att vi stod och drack kaffe. Och vi var liksom bara så här myspapper som drack kaffe på nyårsafton. Men då drack vi ett Irish i hemlighet. Men på rimlig nivå. Men det gjorde ändå att den där jävla nyårsaftons eftermiddagen fick en sån jävla guldkant här. Irish är otroligt alltså. Vilken person har du känt en opassande sexuell dragning till? Guest. Kanske
Och detta säger jag inte för att han är man, för det tycker jag, hade jag varit mer gay så hade jag gärna bejakat det. Men jag kysste en gång Ola Salo. Hoppas att han är okej med att jag säger det nu då. Men lika mycket han som kysste mig, kan jag säga. Och det här jättelänge sedan. Och vi hade väl druckit en och annan Irish coffee båda två, så vi var i bra drag. Men det var jävla härligt att kyssa honom alltså. Sen så tror jag lurar inte mig själv att det kunde hänt mer. Och det är inte så att jag sitter och liksom så här koketterar med det. Men det var jävla... Jag har kysst Filip några gånger, det har inte gett mig någonting. Men Ola Salo, han var mysig alltså. Då var han ändå skäggig då också. Det var liksom väl, allt talade emot den här kyssen. Men det var liksom en kyss som besegrade alla odds. Jinder, jag hörde dig säga att jag kan prata med vem som helst hur länge som helst. Hur lär man sig det? Har jag sagt det? Det har jag säkert sagt. Men jag tror ändå att jag kan det kanske. Häromdagen så blev jag stoppad av en senil dam i mitt trapphus, som höll på att rymma från sin lägenhet. Och hennes man, både hon var 90 år, hennes man är 90 år. Och hon stack ut från sin lägenhet när jag var på väg ner i trapphuset. Och hennes man skriker, stoppa henne innan hon rymmer. Och jag far efter henne och så stannar henne en trappa ner. Och hon vänder sig mot mig och så tittar hon på mig och så säger hon, dig älskar jag. Och jag har ju aldrig träffat henne förut, så det var överraskande. Men då känner jag att jag hör ju liksom en våning upp hur hennes man gör sig redo för att lämna lägenheten väldigt, väldigt långsamt, för han går med sin rollator. Så jag måste uppehålla henne så att hon inte rymmer ut på gatan, för det är uppenbarligen det som han en våning upp inte vill ska ske. Så då måste jag stå och prata med henne och nå fram till henne medan han gör sig. Och det tar 10 minuter från honom att göra sig ordning. Hon vill bara dra. Så det gäller för mig att komma upp med väldigt intressanta, alltså frågor som inte går att smita ifrån, så att han ska hinna ikapp oss. Och det gjorde jag lyckades med det. Jag är otrolig i de där lägena alltså. Men det handlar om att man är lite nyfiken, tror jag. Att man inte har så mycket självcensur heller. Man kan också bli väldigt mycket snabbare privat än vad man ofta tror. Man kan gå direkt på liksom självmordstankar och annat. Man behöver inte den här kallpratszonen, kan man bara liksom hoppa över. Vad är det jobbigaste och svåraste du har gått igenom? Fy fan, jag har ju verkligen haft det bra alltså. Jag har ju verkligen haft tur. Så att det känns nästan trivialt att prata liksom om så här. Det har varit liksom släktingar som har gått bort och så där. Men det är ju alla med om. Och båda mina föräldrar lever, så att jag liksom... Jag vet inte, jag är liksom... Fy fan, no complaints. Men det som är bökigt, det kanske är för att man är yngre också då. Men när jag var 22-23 så var jag verkligen lite lost i livet. Jag visste liksom inte vad jag skulle ta vägen. Jag hade pluggat journalistik i 3 år. Jag hade jobbat lite på Aftonbladet och fått sparken därifrån för att jag var för dålig på slutet. Och så pluggade jag lite film, det orkade jag inte göra. Så var jag lite lärarvikarie, det var jag inte så bra på. Så kände jag bara så här, nu... Så här. Jag känner mig helt lost. Och det låter ju så här, vad fan, okej, svinjobbigt. Du bodde i en tredjehandslägenhet i Stockholm och gled omkring och var liksom, gick på kas. Det är väl inte så jävla farligt? Nej, det är det verkligen inte. Jag säger ju att jag haft tur. Men där och då så kändes det jävligt stökigt att man inte hade någon aning om vad fan man var på väg någonstans. Och det kan somliga kanske känna igen sig i. Men när man liksom inte har någon som helst framåtrörelse, utan man står helt still på alla plan. Socialt. Och så vad man ska ägna sig åt. Och så här. Det var bara en lite stökig tid. Så kan det vara. Vilken frisör luktar just det. Alltså Filip luktar ju otroligt gott. Och det här är liksom ingen nepotism att jag ska lyfta upp honom i onödan här, men det misstaget som Filip har lärt mig att många gör, kändisar som vanlisar, är ju att man är för snål med parfymen. Och Filip, alltså, han konsumerar så mycket parfym så det är ofattbart. Jag har sett honom liksom så, att han liksom bara, det här har han pratat om i olika sammanhang också, men han bara duschar i parfym. Det går liksom åt, jag kan ha en parfymburk i åratal, han har liksom den i en vecka, sen är den slut och så kommer det in nytt. Så Filip luktar otroligt gott. Alltså han snusar ju, så att det kanske är ett sätt att maskera det, för att en gång satt jag bredvid honom och en gubbe på ett plan, och Filip hade somnat mot gubbens axel och låg och flåsade genom munnen, för han var täppt i näsan, på den här farbrorn. Och han hade somnat med snus i munnen, så han flåsade snusandedräkt på en människa som inte visste vad snus var. Så då väcker den här gubben mig och försöker säga,
Your friend smells terrible. Can you wake him up? Och jag kände så här, orkar inte väcka Filip. Han kommer bli så sur på mig. You wake him up, sa jag bara. Och pallade liksom inte det. Så väcker jag den här gubben Filip och Filip är vansinnig. Så att liksom, när han snusar, nej. Men runt i den här regionen alltså, jättehärligt. Äckligast, herregud, det kan vara jag. Och det kan bero, det kan, nu är det väldigt, allt handlar inte om mig och Filip, fattar jag också. Men som jag, i en tidigare fråga har jag svarat om på att faktumet att jag har skor för länge. Häromdagen så satt jag på kontoret där jag jobbar på dagarna, vid Skanstull i Stockholm. Och då så sa jag, vad är det som är här? Är det någon mögelskada i rummet? Så började jag gå omkring och titta, leta efter så här fläckar och sånt där. Och så är det någon som bara menande pekar på mina skor och säger, jag är ledsen, jag har tänkt på det hela dagen, men det är du. Det är du som luktar. Så att jag, det är jag. Har du ertappat Filip vid sex under er vänskapsrelation? Isak undrar detta. Jag har inte ertappat honom, utan jag tror bara att han, en gång så delade vi lägenhet i New York och han älskade med en kvinna och jag tror han sket nog bara i att jag var där. Så det var ingen ertappning det handlar om egentligen. Det var heller inte så att någon, det var någon slags så här, exhibitionism, titta här då, utan liksom, det var bara så här, det här kommer att ske nu och den här lägenheten finns inga andra rum i, nu får du bara leva med det. Och då fick jag vara där då, och då vände jag mig bort stora delar av den här stunden, men det fanns väl också stunder när jag sneglade för att jag ville bara, I wanted to know what the fuss was about, men det, så då såg jag det, det var väl, såg väl inte så elegant ut som det gör på film, men det gör det nog aldrig. Verkligen inte. Jag pratade med någon, jag har en lillebror som är 2 år yngre som bor i Enebyberg utanför Stockholm. Så var det någon som frågade, vad har du för relation till honom? Nej, men vi hörs knappt. Och då så sa den här personen, men herregud, har ni bråkat? Har det skett någonting? Och då, det har det verkligen inte. Och det, vad jag förstått så är det ganska ovanligt då. Men så jag tycker jättemycket om honom. Och han tycker, hoppas jag, anständigt om mig. Men vi hörs aldrig riktigt. Sen har vi barn i samma ålder, alltså de är kusiner, så då kan vi ju socialt umgås där. Och jag kan inte nog understryka att jag tycker om honom. Men han finns på en annan planet på något sätt. Värsta klyschen. Det var en jävla bra fråga. Ja, men jag var i Tunisien en gång med en kompis som heter Daniel, och då noterade vi att det fanns en reseledare som tyckte så himla mycket om att sitta och äta i solen. Och alltid, jag vet inte varför vi hamnade i kontakt med den här reseledaren hela tiden, det var vid frukosten eller vad det nu var, men då sa hon alltid, åh, det är så härligt i solen. Och det började vi skratta åt efter ett tag, och så tänkte vi så här, hur jävla härligt kan det vara egentligen? Och det har att göra med att vi bor här uppe i norr, och det är att vi liksom tokar de här uteserveringarna så fort det sker, och så sitter vi med filtar och sen är det infravärme och alla tillbudstående medel för att bara få sitta i den här jävla utemiljön. Men svenskar så här, det är så skönt i solen. Så här, fuck you, säger jag bara. Hur ser ut när jag gråter? Ja, det är ju sällan attraktivt ändå. Det är spännande tycker jag med skådisar som gråter snyggt på film. Det är väl någonting man gör. Om man blir tilldelad en roll när man ska gråta, då vill man förmodligen inte, om det inte är en film där, liksom, där det är en poäng att man gråter. Men då gråter ju folk snyggt. Alltså. Och det är ju mycket svårare än att röka snyggt som en del liksom har. Det har ju förfinats sen liksom förra sekelskiftet. Men gråta snyggt är det bara ett fåtal som klarar av. Och jag det är inte så att jag bryr mig om det, men det är bara mitt sätt. Det ser ju oskönt ut alltså. Jag blir liksom, jag försöker hålla tillbaka också, för jag tycker att det är lite obekvämt att gråta om det är andra människor i samma kvarter än. Så att jag försöker liksom hålla igen, så att det är lite grann som människor som kväver en nysning liksom, att man sitter och liksom blir helt förvriden så där. Jag finns det någon liknelse där då? Jag ser väl ut som fan. Tycker du Hamrén borde avgå? Jag höll på att säga stackars Hamrén. Det var ju så, det har ju då varit EM-kval i helgen här precis när det här spelas in, och Sverige har förlorat både mot Ryssland och mot Österrike. Utskåpning mot Österrike. Och han står där
Jag pratade med någon om liksom, att Lagerbäck är nu så otroligt. Liksom. Han har tagit Island till EM. Han är liksom, superomtyckt i Sverige igen. Och när han var förbundskapten för Sverige, det var ju, de hatade honom också då. Men det var spännande med Lagerbäck och Hamrén som liksom du. Och det är något, jag pratade med någon om det, att Hamrén har en sån tydlig alliansaura medan Lagerbäck har en sån tydlig sosseaura. De är liksom olika sidor av det svenska idrottsrörelsemyntet. Hela svenska nationalidentiteten. Liksom, så är Hamrén, han är lite mer flamboyant, det är skarfer, det är västar. Och det är liksom lite allians på något sätt. Och, han, och liksom Lagerbäck är så här, riktig så här sossefarbror. Varför jag nu pratar om det, jag tänker mycket på det bara. Men vem fan ska vi ha istället då? Han som ledde U21, men det, jag vet inte. Det, yeah. Tycker jag att han borde avgå? Kul om jag använder den här tofsen till den här frågan. Att slippa svara på det. Det är för laddat. Jag pallar inte svara på det. Låt dem sitta då, för fan. Och så har vi ett VM-kval som kommer att gå åt helvete, för den gruppen är alldeles för svår. Så gör vi rent hus efter det. Kan vi inte bara säga det nu? Vi sätter svensk fotboll i frysboxen i 6 år nu. Sen så börjar vi om på nytt. Vem ska vi bo där? Du får inte välja Filip eller Färma. Kul! Man kan alltså bära med sig någon. Det är alltså en människa som då förmodligen då mindre... Någon slags Ant-Man-scenario då, helt enkelt. Där man tar en person man tycker om, krymper ner och sen så kan man bära runt på den personen. Ja, det är kittlande, onekligen. Marcus Krunegård kanske. Jag tycker mycket om Marcus, framförallt, och liksom hans musik för guds skull. Jag tycker han är en av de bästa sångarna i Sverige. Förmodligen så skulle det göra någonting med hans röst om han blev så här liten, att han fick fast sin kängurupunkt. Han skulle väl få ganska pipig röst. Men då tänker jag att vi sätter Marcus Krunegård här med hans förkrympta stämband, och så sätter vi på honom en sån där makapär som folk har som inte pratar, som har röstproblem helt enkelt. Och så kan den förvränga tillbaka hans röst så att den låter normal, och så kan han sitta där i med en liten gitarr och sjunga för mig hela tiden. Det tycker jag verkar mysigt. Vad tänker du på just nu? 5 sekunder, tick, tack, tick. Jag tänker på, jag har återkommit 3 gånger i den här intervjun till min fotsvett, och jag vet inte vad det är som tvångsmässigt gör att jag hela tiden ska ta upp såna här saker. Jag vet att Gry Forssell, TV4-programledaren, frågade mig någon gång när jag var med i deras radioprogram, och då hade jag pratat om mitt mjäll. Varför måste du vara så äcklig igen? Och jag vet, det är kanske tvångsmässigt då, men nu sitter jag bara och tänker på att jag har pratat om min fotsvett, och så sitter en fotograf 4 meter bort, och jag sitter bara och tänker på... Tycker han, nu skakar han på huvudet, han är artig, han är en trevlig ung man, han hävdar att det inte luktar någonting. Jag tror att han är artig, han är rädd att han själv luktar illa istället ur sina fötter. Det är också superrimligt. Då kanske vi har en cocktail här inne mellan mina vidriga fötter och hans vidriga fötter. Det här får inte bli någon neuros nu, så jag tänker, nu får vi bara släppa det här. Eller så säljer de här skorna, eller säljer, slänger dem, eller skänker dem om någon vill ha dem imorgon kanske. Desiree Varen undrar, vad finns egentligen på dina Philips Vancouver tapes? Det här var en initierad fråga. Det är nämligen så att år 2000 så var jag och Philip med, jag får ge lite bakgrund här, kort då, var vi med i ett OS-program där vi var inlyfta som redaktörer som skulle säga vad som hände på nätet. Någon slags föregångare till det vi ägnade oss åt här och nu kanske. Och det gick inte så bra och vi blev väldigt utskällda. Och sen skulle vi åka på någon slags resa efter det, jag och Filip, hösten 2000 då, för att trösta oss. Och då åkte vi först till Los Angeles och festade där i 19 dagar. Och sen åkte vi till Las Vegas och festade där. Och sen bilade vi ett jävla streck upp till Vancouver. Och där så skulle vi ha en sista liksom, urblåsning innan vi åkte hem. Och då så gick det väldigt vilt till där. Och det var liksom sista chansen också att fly från det Sverige som avskydde oss, inbillade vi oss. Så vi festade som om det inte fanns någon morgondag, för vi visste att vi skulle bevaka hem. Och då blev vi fruktansvärt... Det var någon slags, som sagt, Halloween. Jag hade sminkat mig helt svart och vit i ansiktet och hade håret stod rakt ut så här. Filip var någon slags fruktansvärt dålig samurai-inkarnation. Han såg för jävligt ut alltså. Det var inte klokt vad vi var påverkade av olika saker. Det var inte klokt. Och då på natten så tog jag fram en kamera och filmade mig och Filip under en timmes tid. När vi pratade med någon slags föregångare till en podcast kanske. Eller någonting. Och den kassetten
har jag letat efter i många gånger vid Philips 30-årsfester och Philips här, bröllop. Så kul att visa upp lite grann, som jag kan välja ur också innehåll från den här kassetten. Jag är helt övertygad om att den kassetten, om den skulle läcka ut eller komma fram, så skulle vi aldrig resa oss. Alltså det skulle vara en katastrof, och jag hittar den inte. Den är borta. Någonstans inom flyttelåt har den försvunnit. Så det ligger ett gammalt DV-band, som det heter på den som det var man filmade på den tiden. Ligger någonstans och är en tickande bomb som bara väntar på att få ruinera oss fullständigt. Det är inte, alltså det vore inte klokt. Filip är alltså samurai och jag är någon slags ninja med svart och vitt smink. Och vi är helt... fy helvete. Nej, det, jag vet faktiskt inte. Jag vet ju inte det. Men det, jag tror att det är inte bra. Det är inte bra. Otrohet är största sveket. Ja, it's up there, får man väl säga. Det finns ju, vad ska man säga, finns det 10, 5, 3, jag vet inte. Riktigt risiga grejer. Det, vad ska man kunna konkurrera det med då? Mord och, ja. Ja, topp, om jag säger att det är topp 3 så måste jag ju säga vad de andra är bara. Ja, men vi säger topp 3, men jag kommer inte på vad de andra är. Men mord, jag vet inte. Men ja, absolut. Vilken är det på? Oj. Alltså, framförallt Filip då är ju mytoman. Han har ljugit hur mycket som helst. Att, men jag vet inte om det är så generande alla gånger. Alltså, många gånger när man ljuger så gör man det för att det ska bli lite mindre. Jag kanske har ljugit 5 gånger bara under den här stunden jag har suttit här. För man överdriver lite grann, man drar till med någonting för att det ska bli lite mindre trist. Nu kanske, jag vet inte. Men jag ska tänka, alltså Filip har ju, eller ja, vad fan ska man kunna säga? Nu står det lite still. Det är en väldigt bra fråga, tycker jag. Jag tycker att det inte behöver vara något problem, som sagt. Men det kan... Ja, jag kan, det jag kommer på nu är... Jag var på någon fest i förra veckan. Och då stod Fredrik Reinfeldt där, förra statsministern. Och det här är ingen name-dropping, så för det jag kommer att säga nu är väldigt genant, men... Då, så hamnar jag i samma klunga som honom. Och jag hör mig själv säga, fan vilket bra sommarprat du hade. Och jag har inte hört en sekund av det sommarpratet. Så det är liksom, vad fan vill jag med det? Varför säger jag ens det? Jag tänker att han är orolig för att han har sommarpratat för kanske första gången, jag vet inte. Och sen är han orolig för att folk ska tycka att det var dåligt, för han fick mycket kritik för det. Och då tänker jag att då kanske det blir trevligare den här stunden. Hur kuklös är man då när man gör det? Men det är ju fruktansvärt. Varför gjorde jag det? Det är obegripligt. Bra! Det här är ju då ett Apple-event som pågår. Många som tittar på de här klippen kanske kollar på dem i efterhand. Men as this happens så pågår ett Apple-event i säkert Cupertino. Eller någonstans. Det var något extra stor lokal den här gången. Och det var någon Apple TV. Det här vet vi ju efterhand då, vad som har lanserats. Apple TV skulle få någon jävla uppfräschning. Kanske komma en iPhone 6S. Vad vet jag som är lite... Dessa små uppgraderingar känns inte så spännande. Det hade varit jävligt kul om Apple från ingenstans bara tog fram en hel jävla TV. Inte bara en liten box som man då liksom köper grejer via eller ser på liksom underhållning. Nej, de tar fram en hel jävla 70-tummare med alla deras jävla liksom, all den goda smaken de har. Men jag vet inte. Eller en bil. Någonting nytt. Ge mig något nytt. Hur skulle du själv recensera det sommarpratet i P1? Vad ska jag säga? Jag spelade in det på min farmors äldreboende, för hon fyllde 90 år den dagen. Jag tyckte att jag hade tänkt mycket på gamla människor inför det där, och tänkte jag skulle vilja prata om det. Om dem på något sätt, om henne framför allt då.
Ja, det var väl okej. Filip tycker att det var jävligt insmickrande och publikfriande. Vilket är helt otroligt med tanke på att han bara pratar om att människor måste få vara som de är. Och min dotter har precis fötts. Som om hans vore en jävla punkigt sommarprat. Det var precis lika insmickrande. Men det är någonting som händer med en när man blir sommarpratare. Det händer ju inte alla, för alla får inte göra det, herregud. Men man vill bli lite extra fin på något sätt. Man känner att det räcker inte att bara sitta och babbla som man gör i en podcast eller som man sitter och gör här. Man måste liksom ha lite mer... någon slags liksom genomtänkt vad ska man säga, inte budskap, men någon slags jävla sammanhållande produkt. Och det kan ju göra att man blir lite, kanske det kanske blir lite dött och inte så spontant som det skulle kunna vara. Nej, det är så jävla fånigt det där. Varför, man borde bara kunna sitta och snacka, men man gör inte det. Det var väl 3+. Det var väl, jag tyckte min farmor var nöjd. Det räckte för mig. Ångrar du någonting i livet? Nej, det tror jag fan inte att jag gör hittills. Det har väl inte varit mycket... Några tv-serier man gjort som blivit skitdåliga. Jobbmässigt har man gjort massa skit och det är väl synd. Men samtidigt lär man alltid sig någonting. Jag tror att man... man ska inte ägna knappt en sekund åt att ångra sig. För att man måste ändå istället tänka att hur värdelöst det där var eller hur dumt beslutet det där än var, så... alltid lär man sig någonting. Och det är inte så att jag tycker att jag är perfekt på något sätt. Herregud. Jag gör skitmycket idiotiska, alltså värdelösa saker. Men jag... nej. Jag tror faktiskt inte att jag gör det, David Umeå. Är det nu sista frågan? Jag har ännu inte utnyttjat tofsen som jag alltså är någon slags get out of jail free card. Så det vore ju kul om jag gjorde det nu. Men samtidigt... får vi se. Det kanske inte kommer någon 51:a fråga. Jag har ingen brådska, i och för sig. Vilken är den egenskap du främst vill föra över till dina barn? De tycks ju bli, de är ju 6-8 nu, och de tycks ju bli väldigt, väldigt, väldigt härliga personer, och jag tror inte att det har så mycket med mig att göra riktigt. Jag känner igen vissa drag kanske smått från mig själv, och det är väl sådär, någon slags mirakel och härligt. Men jag tror att det där måste nästan backfira, tror jag, om man sitter där och tänker, fan, det är kul att jag har det här, att jag är såhär. Det där borde de också ha, för att jag vet inte ens vad jag har för egenskaper som skulle vara värt att liksom föra vidare. Och även om jag hade fått för mig att säga, jag är skitbra på att, vad det nu skulle kunna vara. Jag ska hitta på någonting. Jag är skitbra på att liksom äta fort. Inte vet jag, men det är någonting jag skulle tycka, om jag ens tyckte att jag vore speciellt bra på någonting. Då är det väldigt liten chans att någon av mina döttrar också är lämpade för just det, tror jag. Och att då börja pådyvla dem det. Du borde också lära dig att äta fort. Det är så, man får så mycket gjort. Det är så jävla härligt. Jag tror att det är skitdumt att försöka. Man ska bara försöka vara allround. Man ska försöka liksom... de klarar sig så bra. Jag brukar återkommer ofta till exemplet att en nyfödd barn klarar sig 3 dygn i en soptunna. Jag tycker bara de får ha det liksom okej. Man behöver liksom inte... Man ska liksom försöka vara där och så där. Men att försöka säga så här, du borde bli det här, det backfire bara. Jag hoppas innerligt att de har vett att säga ifrån den dagen jag tänker att nu jävlar ska de bli som pappa som är så bra på att äta fort. Då ska de säga, pappa, har du inte hört om slow food? Det är det alldeles senaste. Så, jag har inget att ge dem. Då ska jag säga tack och hej. Kul, 51. Jag behöver inte ens dra i den här. Jag kanske borde gjort det, så kanske några av svaren hade blivit lite kortare. Vad vet jag. Men roligt tycker jag. Och jag kan väl passa på att säga om någon tittar live, så är det att vårt program gjorde runt på 6 steg. Börjar gå på onsdag. 9-11. Långt program. Ger oss ut i världen. Konstiga situationer. Kulturkrockar. Äventyr. Roligt häng med mig och Filip. Vi har haft jävla kul när vi gjort det. Hoppas att ni tittar på det. Nu tar jag mitt lilla glas. Dricker en sista gång. Ta mina vidriga skor och går ur bild. Hej då!